Ja, när vi började prata in det här bandet, det var under påsken, och nu när jag fortsätter så har det redan blivit den 9 juni. Imorgon är det alltså Svantedagen. Sin namnsta kommer Svante att fira på Mimia. Han åkte nämligen till Mimia idag för att besöka Mimia sjukhus och våra dispensärer där uppe. Han åkte upp tillsammans med vår sjukhusadministratör Bilongo i morse för att komma tillbaka om ungefär en vecka. Sen vi började prata in det här i påskas så har det hänt en hel del. Jag har just spelat igenom bandet och hörde då att Svante frågade mig då hur jag mådde i påskas. Och det var väl inte allt för bra inte. De 2 sista månaderna innan David föddes så var det väldigt varmt. Och det var väldigt jobbigt. Vi hade ofta plus 34 till 36 grader i skuggan. Väldigt fuktigt. Och på nätterna ungefär 30 plus grader så var det svårt att sova. Så jag tillbringar de flesta nätter liggande direkt på golvet för att få lite mer svalka. Det var i alla fall bättre att arbeta än att bara sitta hemma. Så jag jobbade faktiskt till dagen innan David föddes. Det var beräknat att han skulle komma den 20. För att jag skulle slippa att gå över med Sara och Maria. Så började de ge hormontabletter några dagar innan den beräknade förlossningen. Men varken jag eller någon annan trodde väl att detta skulle ha någon större verkan. Efter att ha tagit tabletter i 2 dagar så gick i alla fall vattnet på natten. Men jag fick inga verkar så att på morgonen satte de dropp på morgonen den 18. Och på eftermiddagen klockan 3 föddes David här på BB på Bossobe. Han vägde 3580 gram. Och hur lång han var det vet jag inte riktigt. Men jag brukar ofta inte mäta barnen det här. Men efter 10 dagar så var han nästan 56 cm, så han var nog rätt lång vid födseln. Sara var med under förlossningen också, eftersom hon var här på Bossobe. Hon tyckte det var väldigt spännande. Maria hade bestämt redan sen förut att hon skulle komma hem just den helgen. Så hon kom 4 timmar efter David var född. Som vi har skrivit i brev så har vi alltså gett honom 3 namn. David, Axel efter morfar och farfar och Lennart efter pappa Svante. Tycker att det blir med all säkerhet inte någon mera vare sig grabb eller tjej. Så vi tyckte att vi kunde ge honom 3 namn eftersom han var ensam grabb. För tillfället så ligger han alltså och sover i den barnvagn som vi hade med oss hit när Sara var liten. Den vagnen har vandrat runt här bland missionärerna och det är i alla fall, jag tror att han är den 9:e barnet som ligger i den och fortfarande så håller den ihop. Maria och Sara ligger också och sover i sina sängar. Maria är hemma på sommarlov nu. Vi åkte till Cimendo och hela familjen. Hon var med på hennes examen. Som är examensavslutning. Måndag kväll. Då de hade en fest. För alla på Cimendo. Maria är verkligen duktig på att ta hand om dagen. Så jag har fått en bra hjälpreda i henne. Nu har alltså, eftersom David är 3 veckor, så har jag redan hunnit vara ledig 3 veckor. Och det är 11 veckor kvar.
Här är man inte ledig. Man har inte lika bra här som hemma i Sverige. Man är ledig 9 månader. Utan vi har samma villkor som de sayriska yrkesarbetande kvinnorna. 14 veckors ledighet efter förlossningen. Det är i alla fall skönt. Jag var ledig och jag känner att det är välbehövligt. Och nu går vi och väntar på att Peter ska komma om några veckor. Så det är verkligen roligt att få ut någon av släkten hit och hälsa på. Vi har faktiskt haft fest här ikväll på Bossabe. En avskedsfest. Vi har haft ett äldre par här. Åbergs. Som har varit ute före självständigheten. De kommer tillbaka och gjort ett år nu som lärare. Undervisar i engelska och franska. De har varit ute sedan i september. Och gör till på skolan här på Bossabe. Och imorgon så flyger de till Kinshasa för att på måndag åka till Sverige. Och ikväll så har jag haft avskedsfest för dem. Och ätit riktigt gott. Crepe bland annat. Här får vi nu ett röstprov på den nya familjemedlemmen David Eriksson, som just vaknat och är mycket missbelåten med sin mor för att hon inte genast byter blöjor på honom och ger honom mat. Klockan är 10 på kvällen och ljuset har utgått och jag förmodar att David är mycket hungrig. Det blir ett väldigt långsträckt band, i alla fall vad det gäller tiden. Vi började i påskas och vi fortsatte i juni och nu har det alltså blivit juli. Det är den 22 juli. Och de som är hemma nu, det är jag och Maria och Sara och David. Och Maria har besök av sin kompis från Semendua, Maria Hansen. För några veckor sedan så kom Peter och Annika hit och för tillfället så är de uppe i Minia-området tillsammans med Svante och Åke Berggren. De åkte för en vecka sedan och kommer tillbaka imorgon. Peter och Annika har hunnit se en hel del utav Zaire och också de negativa sidorna. Vi får väl höra en del utav Peter när han kommer tillbaka. Det började ju kanske inte så bra. Både Annika och Peter tog kort på Ndolo. Och det är förbjudet att ta kort på flygplatser här i Zaire. Så att de ville beslagta både kamerorna och filmerna. I vanliga fall så brukar de bara begära att man tar ut filmen och ger dem filmen så att de kan förstöra den. Om de inte fick det så ville de ha pengar. Och Svante vägrar naturligtvis att lämna kamerorna. Eller att betala pengar. Båda deras. Så den dagen så kom de inte till Bossabe. Vi gick här och väntade och väntade. På grund av detta så blev de 3 dagar försenade i Kinshasa. Sen kom de hit upp och har åkt omkring. Också här i omgivningen och besökt ett flertal byar. Och nu är de alltså i Minia. Där de bland annat skulle ut på floden och fiska. För att Åke Berggren är lika fiskintresserad som Peter. Dessutom så skulle de jaga elefanter där uppe. De skulle inte jaga för att döda utan mer att de skulle se dem och fotografera dem. Vi får väl se. Vi får väl höra
när de kommer tillbaka imorgon från Nimia. De kommer flyga från Nimia imorgon. Om de har sett några elefanter och kunnat ta några kort på elefanterna där uppe.